Då så välkomna hit till Musik- och teaterbiblioteket, Svenskt visarkiv och Caprice Music. Marie Wisén heter jag och jag är chef för Caprice och det är vi som är värdar här ikväll. Innan vi sätter igång så vill jag informera om att vi filmar kvällen. Så om ni vill förvissa er om att inte komma med i bild så sitt långt bak och gärna utåt expeditionsdisken. Då är ni säkra. Men som sagt, väldigt varmt välkomna hit. På den här adressen huserar sedan ett par år tillbaka Musik- och teaterbiblioteket som är väldigt anrikt. Det grundades redan 1771 och är alltså över 250 år. Det grundades som Musikaliska akademins bibliotek. Och i biblioteket så finns här då noter såklart, pjäsmanus, dramatik, vetenskaplig litteratur inom musik, teater och dans. Här finns tidskrifter, databaser och spännande arkiv inom de här områdena. På den här adressen så sitter också Svenskt visarkiv vars syfte är att bevara och samla in och forska och publicera material i svensk folkmusik eller världsfolkmusik också, äldre populärmusik, svensk jazz, folklig dans men också inflyttade musiktraditioner. Och så vi då, Caprice, som har en mer än 50-årig historia av att ge ut musik i genrerna klassisk jazz, nutida konstmusik och folk- och världsmusik. Vi är alla en del i Statens musikverk och ett sätt att arbeta med att tillgängliggöra vårt uppdrag är att göra sådana här seminarier som ikväll eller föredrag som ikväll. Och det är alltså vi Caprice som är värdar ihop med Stockholm Jazzfestival. Så om ni inte har programmet eller har uppmärksammat det så ligger det vid utgången där så kan ni ta ett program och gå vidare på någon tuff konsert sen efteråt. Vid utgången så finns också vårt program för höstens föredrag här. Och nästa föredrag i serien här det är Arkivens dag den 10 november. På temat färg, form och rum i rörelse. Och då är det både biblioteket och visarkivet som är värdar om jag har fattat det rätt. Men ikväll då? Ja, men då ska vi få höra ett spännande samtal. Men vi håller på fram till klockan 19 bara. Sen går vi ner till restaurang Itri en trappa ner där det finns möjlighet att köpa något att dricka och något litet att äta eller stort att äta. Pizzorna är väldigt berömda, vet vi. Men så är det ju också skivrelease idag. Det har ni väl kanske inte undgått. Släppet för den här fantastiska skivan. Passa på att köp den. Bra pris idag, 199 kronor. Jättedyrt imorgon. Så det är bara att passa på. Nu ska vi se. Och ni kan ju också kanske möjligen få den signerad av någon av herrarna här kanske. Vem vet? Ja. Ja, men nu så. Experimentvilja och kreativitet i svensk jazz 1965-75. Det är rubriken för kvällens föredrag. Och sen så har vi ju det här med Caprice nya skivserie Öppet. Vad är nu det? Så välkomna att berätta mer om det. Erik Dahlbäck, Roger Berner, Mats Gustafsson och från Caprice Anders Kangemark. Varsågoda. Tack så mycket. Erik Dahlbäck var ju alltså med på inspelningen av den här skivinspelningen. Och den är inspelad 1965 till 67. Så det var ett tag sedan. Men jag tänkte så här att vi har ju jobbat med den här skivserien som heter Öppet sen innan jag började på Caprice. Och det var tre år sedan tror jag att det var väl ungefär då. Som idén föddes i alla fall. Jag tänkte om ni kunde börja. Min främsta uppgift är att hålla lite ordning på herrarna så att de inte pratar bara. Men i alla fall så jag tänkte om ni kunde bara berätta lite grann om embryot till den här Öppet-serien. Mats kanske? Ja, alltså det är väl ganska enkelt. Vi är total nördar, jag och Roger. Och vi älskar att gräva och hitta ibland.
musik som bidrar till en större, vad ska man säga, förståelse av den musikform som vi älskar, som vi kallar jazz ibland och som vi kan kalla annat ibland. Och vi har känt varandra ganska länge egentligen, och man kommer alltid in på vad är början till frijazzen, och liksom, har du hört den här grejen eller har du hört den där, det finns någon inspelning där, har jag hört, bla bla. Det har alltid varit den typen av kommunikation, mer än om världsläget och familjen och sånt där, när vi ses. Det kan vi kanske ändra på också, men så att vi när en kärlek till det här grävandet, för faktum är att man kan hitta väldigt mycket musik som för mig som musiker är väldigt inspirerande och som har en massa information som jag kan inspireras av och ta del av och använda i min egen musik, men framförallt som att man diggar musiken, man älskar musiken. Så att i och med att Roger jobbar där han gör på Yes. Ja, vad jobbar du med? Ja, vad jobbar du med? Ja, precis. Och vad gör Mats? Det har vi inte sagt heller. Ja, jag kan börja med. Jag är ju forskningsarkivarie, som det så fint heter, med ansvar för jazzsamlingarna här på Svenskt visarkiv, då, som en del av Musikverket som Marie berättade om. Så jag har ju tillgång till det här arkivmaterialet dagligen, och det är det som jag har grävt i och lyssnat på inspelningar och sådär som... Och då har jag liksom lagt saker på minnet att det här finns och så. Så att det är ett av skälen till att jag sitter här då. Men som man sa här, att vi har ju känt varandra länge, i alla fall sen kanske i mitten av 80-talet någon gång i varje fall. Vårt intresse för den här tiden och frijazz och friformmusik och så var det också ganska naturligt att börja gräva i det svenska 60-talet. När började det vara tendenser till den här typen av musik här alltså? Och det är ju anledningen till att vi också intresserar oss för Nisse Sandströms grupp här, för att de var ju en av de tidiga med att ta till sig de här influenserna som kom dels från USA då med frijazzen då, och flera av de här betydande stora namnen spelade ju här väldigt tidigt, som Albert Ayler och Cecil Taylor och Ornette Coleman, Archie Shepp med flera. Men det fanns ju också en öppen scen eller ett intresse för inom andra genrer, inom konstmusiken, vad som hände. Parallellt med jazzscenen så var det mycket experiment som hände inom den så kallade seriösa musiken, liksom med nya klangideal och sånt där. Och det är ju de här olika delarna som förs samman i det som är Nisse Sandströms grupp i den här tiden. Alltså att det finns ju influenser från många olika håll. Vi hittar alla de här gemensamma nämnarna egentligen, och även alltså mera progressiv rockmusik och även liksom den svenska folkmusiken som börjar få fart in i den svenska musikrörelsen och allting. Så att det är väldigt många influenser som rör sig fritt under de här åren som vi pratar om, slutet av 60-talet, början på 70-talet. Och det vi upptäckte, eller visste, att det faktiskt inte finns så väldigt många skivutgivningar. Om man tittar nu på utgivningen i Sverige så är det kommer typ en platta per dag som kanske inte borde ha getts ut. Men det var en tid, och det kan ju också Erik intyga om, att det gavs inte ut så himla mycket skivor den här perioden vi pratar om, 67 till 75 eller vad man ska säga. Men däremot så var musiken internationellt och i Sverige en fantastisk smältdegel av kreativa idéer, och där man lånar och samarbetar över de här genregränserna. Man pratar liksom, när man pratar med kulturråd och institutioner så pratar man alltid om genreöverskridande musik och bla bla bla. Och liksom, det här har ju funnits av nödvändighet väldigt länge. Så vi var väldigt intresserade av att kunna dyka ner lite djupare, och vi har gjort försök. Jag har gjort försök, och Roger också, att liksom samarbeta med bolag tidigare, Harald Hult till exempel, och även ett österrikiskt bolag som jag har kontakt med. Men där det av olika anledningar har varit svårt med pengar, det har varit svårt med struktur. Och sen så följde det sig väldigt naturligt att fråga Caprice helt enkelt. Bara ställa frågan rakt upp och ner med den här idén att ge ut skivor från just den här tiden som är lite grann ett vitt fält
i den svenska musikhistorien, känner vi. Och att få fram musik som speglar vad som egentligen hände. Och då har vi det här arkivet. Och vi har även access till så att säga, radioarkiv och andra arkiv i Sverige. Så vi känner att vi har en enorm mängd av musik och information som vi kan ta del av. Och vi försöker att lyfta upp det som vi tycker är väldigt intressant. Objektivt eller subjektivt. Men, och första releasen är just då den här Nisse Sandström-grupp som har en intressant förhistoria för jag och Harald Hult som alla känner till från Andra Jazz. Vi kanske skulle bara, förlåt, om du bara missade att presentera lite djupare, så bara berätta vem du är. Jag förväntar mig. Jag är bara en skivnörd. Du är en skivnörd, det är du känd för. Jag bryr mig inte om så mycket men mer. lite musiker också. Ja, jag är lite musiker. Och Erik Dahlbäck också, han är också. Lite musiker också. Ja, lite. Ja. Förlåt. Nej, ingen fara. Så att den här första utgåvan här, den musiken fick jag höra på kassetttape när jag satt på Kulturrådets fonogramgrupp. Och om det var Dimle eller om det var Kerry eller Fiske som sökte för att ge ut den här musiken. Och nu snackar vi 90-tal. Jag minns det här. Millennieskiftet. Det var snack om det här. Och det var så sataniskt bra. Det var så helt sjukt. Jag trodde inte att det var sant att det fanns den typen av musik som lät som, för mig i mina öron lät det som en korsning mellan Brötsman, Käpp, Barney Wilén på någon drog eller någonting, jag vet inte vad. Men en musik som jag aldrig hört någonsin. Alltså rockens attityd med jazzens instrument och från en tid jag inte trodde sånt fanns i Sverige. Så jag blev väldigt nyfiken och så fick de avslag på ansökan av någon anledning. Det blev inte av. Och sen tog jag och Harald Hult tog upp den här tråden senare. Och då var Nisse inte så välvillig. För han tyckte att det var jävligt brökig och konstig. Ja, han var ju inne i en annan... Ja, han var inne i en annan... Och likadant Mats. Ja, just det. Det var för lite stålar, tyckte han. Ja, okej. Så då föll det här igen, liksom. Så att om vi nu spolar fram några år till att jag och Roger här fick med oss Caprice och Marie på det här tåget, så tog vi kontakt med Erik och med Nisse och då var det helt andra visor, helt enkelt. Så att nu är tiden mogen. För Nisse var ju intresserad av den här utgivningen innan han dog för 2 år sedan, var det va? Ja. För det säger han i intervjun som du gjorde med honom, Roger, eller hur? Ja, absolut. Och med dig också, precis. Erik. Ja. Som finns med i skivan här, så är ett insert här med en lång intervju som vi gjorde. Men skriver du under på den beskrivning som Mats skrev, eller berättade om hur ni lät? Alltså en blandning av rock och jazz eller? Ja, bitvis alltså. Men i början var det mest bara brutalt, tror jag. Ja. Sen kom det lite rock. Men det var samma år. Det gick så jävla snabbt allting. Ja, för jag tycker jag hör lite rocktendenser på andra sidan. Ja. På den här skivan. Som är inspelad 67, tror jag. Nej. Är det 66? Är det 67? Jo, det är 67. 67 tror jag. Dans in på Gröna Lund. Ja. Brännfläsket. Brännfläsket. Han är arkvarie, han vet. Ja. Var jag med? Du var med och spelade trummor, gjorde du? Nej, men för det är lite vi som, eller jag började lyssna på sån här musik på 90-talet. Jag är född 74. Så jag har ju missat hela tåget. Men efteråt så har jag liksom skaffat mig en egen bild av den här tiden och så. Och då liksom, så jag har en annan, kanske, syn på det än vad du har. Så jag är liksom lite intresserad av den här blandningen mellan jazz och rock, om den fanns verkligen. Eller var det, eller liksom, vad var era influenser? Var det konstmusik? Var det amerikansk jazz? Ja, alltihop. Alltihop. Ja, faktiskt. Det är lite det som är symptomatiskt, tycker jag, för hela den här tiden, ser jag också som är född senare. Att man hör influenser från folkmusik, från modern konstmusik och jazz givetvis. Och rock. Det är som allting finns där och det är tillåtet att låna från vilket håll som helst.
bara man gör sin egen version av det. Liksom. Alltså, vi var ju lantisar. Vi bodde ju på Bystan så att vi hörde ju bara radion. Var bodde ni när ni bandet fanns? Nisse bodde i Katrineholm och jag bodde utanför Katrineholm. Och Mats Hagström bodde i Gnesta. Okay. Och vi bodde hos morsan och farsa, våra morsor och farsor då, när vi lirade i början. Och när började ni spela som grupp? Ja, först började Nisse jag 59, 60. Sen kom Mats med 63 och Björn Gison 65. Ja, jag tror Tack. det. För ni var liksom en sammanhållet gäng liksom. Ni spelade ett tag. Ja, vi spelade Flera år. länge bara på trio. Nisse Sandström och Mats Hagström och utan bas eller någonting. Och då var det ju helt fritt. Alltså. Det var 62, 3 kanske. För jag är intresserad av det här, alltså just, för det är ju väldigt fri musik. Ja. Tycker jag i alla fall. Och jag har nog inte hört någon svensk musik från den här tiden som låter så här fritt. Jag vet inte vad ni säger om det. Nej, jag tycker det är helt sensationellt. Alltså ur ett internationellt perspektiv också, måste jag få säga. Om man jämför med hur det lät ute i Europa eller i USA eller i Japan. Jag tycker det här har en helt egen profil och identitet som är helt makalös. I alla fall så tidigt. Det finns ju tendenser hos andra här också som tar intryck ifrån den experimentella scenen. Till exempel Lasse Werner med de saker han gjorde på Moderna Museet. Inspirerat av att ha sett David Tudor spela instrumental teater och sådana saker. Och Kurt Lindgren får man väl nämna också med hans jazzverkstad. Det finns hur mycket som helst. Christer Bostedt var med och Berra Lövgren. Och, så att man började, men det mesta av det där har ju ändå kanske jazzen som utgångspunkt. Alltså, liksom, det är jazzorienterat på något sätt. För sen när man drar in mot Trädgräs och stenar och Atlantic Ocean och Harvester och alla de grupperna så blir det ju riktigt intressant också. Men det är efter, den blandningen liksom. Det är efter 65, 66, 67 sånt som börjar hända liksom, tidigast. Så det är den perioden vi kommer att mata er nu med massa skivor. I olika färger är det tänkt då. Första är neonrosa. Ja. Men det kommer andra färger. I bästa fall så lägger vi någonting till den gängse historieskrivningen, för det här är inte så välkänt, och frågar man någon om 60-talet så har alla olika bilder av hur det var och hur det lät och så vidare. Och det här är nog lite mindre känd sida av detta 60-tal. Ja, alltså det fanns ju ingen scen alltså, för det första. Där Ingen musikscen? Nej, eller för liksom, oss. Det fanns det ju nej. inte. Alltså ingen scen att spela på? Eller? Precis, alltså det fanns ju ingen, man kunde inte vända sig någonstans. Vi var ju på, kanske hade 10 spelningar på 5 år. Eller något sånt. Så vilka ställen fanns det för er då att spela på? Gyllene Cirkeln var vi och spelade en gång på. Var det där det blev handgemäng? Där blev det slagsmål på muggen. Det var någon som inte tyckte det var så bra och då blev Mats och Nisse förbannade. Nej, men det var ju extra lite krydda. Ja, men det var ont någonstans. Pistolteatern, absolut. Där var vi 3 gånger kanske. Sen var vi ju på Medicinska föreningen. Det var väl där Oliver Tegel spelade in, va? Eller? Medicinska föreningen? Ja. Där var det i alla fall 400 pers. Oj. När vi skulle börja lira. Efter 2 minuter 20 sekunder Så var det färre. var det 3 pers kvar. Och det var våran publik som vi hade med oss från Katrineholm. Det var tidigare. Ja, det var det. Men vad, alltså, vid den här tidpunkten, alltså 65, 66, 67. Vad fanns det för liknande musik som nådde era öron? Var det via radion eller var det via konserter eller både och? Jag var ju fortfarande i Katrineholm och där var det inte en konsert. Ni hade ju Någonsin. bra radio. Hygglig radio. Hygglig radio? Ja, Okej, ja. visst. Ja, men det var ju bra radioprogram då. Så vi lyssnade på han Ingmar von Heine. Han hade fantastiska program och sånt. Men, ja. Lite plattor lyssnar vi på också. Skivor. Ja, det fanns ju inte så jävla mycket. Nej. Men då, vi hade ju lagt ner det här med jazz då och lyssna på det faktiskt. Alltså, Ja, en period där så var det ju tabu.
Ja. Det är bra. Men var det liksom, med det här med konstmusiken då, fanns det också då? Ja, fanns ju med också. Alltså. Ja. Det var genom Mats Hagström hade bra koll på sånt. Okej. Alltså. Och du har ju nämnt att du var inspirerad av Edgar Varés slagverksmusik. Ja, det också. Ja. Sen lyssnade vi på Morton Feldman och Brown och sånt där. Det tyckte vi var kul. Då. Så vi höll på mycket med sånt. Alltså spelade in på bandspelare och ja. Tyst som fan skulle det vara. Vi hade, enda kompet var en väckarklocka som gick. Sånt där var ju kul. Alltså. Det är inte exemplifierat på den här plattan. Nej, det är det inte. Ni klarar Det är det. dess diametrala motsats. Ja, Det blir nästa volym. Ja, det finns några fina inspelningar faktiskt. det finns ett namn som inte nämns på den här skivan, men som Erik kom på ändå är med på skivan. Och han heter Mats Alklind. Ja. Kan du berätta någonting om Ja, först måste jag ju be om ursäkt. Alltså, jag fick ju det här materialet. Och det var ju så mycket så jag fick ångest. Alltså. Jag klarade inte av att läsa. Det var så fruktansvärt mycket text. Alltså. Och sen blev det lite lättare alltså, att det var engelska. Så det var bara hälften. Men första anblicken, nej, det här orkar jag inte med. Alltså. Men då upptäckte jag nu, en vecka sedan, att Mats Alklind, som var med ibland, alltså, han var ju pianist egentligen men han satt vid pianot några spelningar, men han spelade aldrig. Men Han är alltså med på ett spår och Där- med röst. där med röst, ja absolut. Och det är ju ganska lätt att missa. Tycker jag, men du kanske tycker att det är... Lätt att missa. Nej, jag tycker att det är ganska lätt att missa att det är två röster. Nej. Det är det inte kanske. Nej. Ja, men kanske Erik, om du kanske kan spela den här Ja. lite för Då har vi pratat så mycket så att... Oj, en Erik till. En Erik till. Ja. Sverige 1965 alltså. Det får ju Stockholms jazzfestivalprogram och kännas ganska mainstream. Alltså. Ursäkta. Ja, men jag tycker det är så jävla skönt för det är så febrigt. Alltså. Det är som det är så här. Nej, det är fantastiskt. Jag tycker det är helt sinnessjukt bra. Men ur ett internationellt perspektiv är det är helt galet. Jag har fått väldigt starka reaktioner internationellt redan. Och recensioner och sånt börjar ju trilla in nu. Så det är jävligt kul att ta del av. Liksom. Det känns, för mig känns det helt unikt. Den här perioden på något vis. Så, ja, det är musik som ställer massa frågor.
som jag inte kan ställa själv på något vis. För den är så flippad på något vis. Men det enda vi hade kommit överens om, det var ju den här attacksignalen där i början. Ja, men det har, att det är Ja, det var det enda vi hade sagt. Sen avslutade med en marsch som jag tror är av Albert Eilers brorsa. Ja, precis. Truth is marching in. Men vi spelade den alltså, annars. Men Ni hade ett partita som ni inte hade sett, var det inte så? Ja. Arne Larssons grafiska komposition. Eriksson. Ja, Eriksson. jo, precis. Så vi skulle titta på det här partituret över en middag då innan. Alltså. Men det blev aldrig av. Vi var på Stureåsen. Ja, vi käkade och sen drack några öl och sen gick vi och glömde kvar partituret. Alltså, jag tror att möjligen att Björn såg det här. Okay. Möjligen. Men det skulle stå ett piano på scenen. Det var ju jätteviktigt. Och det fanns inte. Så de satte dit en gammal Bergman-orgel. Fick gälla från piano där. Och sen var det kul när det slutade. Så var det ju väldigt upprörd stämning. Och knäpptyst när vi slutade. Alldeles precis knäpptyst. Och så säger Mats: ja, nu kan ni börja. Och burop. Det var för jävla kul. Och det var på Ung Nordisk Musik, var det inte så? Ja, precis. Ja. Men det var på Gröna Lund, va? Nej. Historiska museet. Historiska museet. Och vad var Ung Nordisk Musik för någon? Ja, det var ju musikhögskolorna som hade för de som gick på kompositionslinje. Fick skicka in då, så var det någon jury som valde ut. Och det här hade ju Arne Eriksson skickat in något. Som tur var så såg den där juryn den. För annars hade det inte blivit något. Men, jag har ingen aning, men han har inte klagat alltså. Året efter skickade vi in, då var det i Finland, då skickade vi in ett vykort bara. Vi vill gärna komma och spela. Ja, varsågod. Så enkelt är det. Så enkelt, ja. Och då var det väl också ganska dramatiskt? Ja, det var väldigt dramatiskt där. Var det Sibelius-akademin, eller? Ja. Det var hårda tag. Det var ju också så där upprörd stämning i publiken. Alltså, var det vanligt att det var upprörd stämning i publiken på era tillställningar? Ja, om det var en publik så var det ofta det. Så var den upprörd, okej. Våra publik, de där 3 från Katrineholm, de var ju aldrig besvärliga, utan de hakar på. Ja. Nej, men visst. Ja, men det är en annan tid, det är någon typ av radikalism ni håller på med liksom. Och ni bröt ju konventioner på ett sätt kanske som inte många andra hade gjort innan. Det går inte att göra nu. Vi lever i en helt annan tid just nu liksom. Jag tycker det är så otroligt friskt att höra det här även nu. Jag tycker det här är väldigt giltigt nu. På alla nivåer liksom. Jag tycker det är lite för punk. Det är ju lite men det är väldigt punkig attityd i det här. Man kan ju få känslan av att ni är förbannade. Men eller är det glädje? Eller bara... Nej. Vad är det? För jag upplever lite som att det finns någon slags frustration ändå någonstans. Jag tycker det är jävligt vackert faktiskt. Ja, varför inte? För det tycker jag också i och för sig. Det är lätt att det blir så. Jag vet, Peter Brötsman som gick ju bort i somras, han fick ju alltid fråga om Machine Gun. Alltid. Om det var en politisk platta och varför var ni så arga. Och det var ingen politisk platta liksom, tyckte han. Och de var inte alls arga, de var skitglada att de fick spela det giget liksom. Hade ni hört den tyska jazzen på FMP? Nej, det var ju innan där. Det var parallellt. Ja. Vi hade ju träffat Hatten, hade vi ju träffat. Sven-Åke Johansson. Ja. Men det var det enda faktiskt. Man har hört de där namnen men ingen mer. Det är ju extremt intressant att titta historiskt. Om man tittar globalt på alla scener så har du ju i Japan, du har ju USA, i olika delar av Europa mer eller mindre så sker samma typ av uppbrott mot den traditionella, eller från den traditionella jazzen liksom. På olika sätt. I Italien sker väldigt mycket, i England fröet till den fria improvisationen kom vi med John Stevens och Trevor Watts och allting ganska tidigt. Och i Tyskland sker det experiment. Och här sker det experiment. Men här, det är ingen som känner till att det här har skett. Så det känns så extremt viktigt för oss
att få ut det här. Liksom. Men det var ju det att det fanns ingenstans att spela och visa upp det, faktiskt. Men vad tror ni att det berodde på att det så lite kom ut på skiva? Det kom ju ut lite grann, men inte särskilt mycket. Eller? Du sa någonting intressant, att det var det här liksom att ge ut skivor på den tiden var lite grann som en kommersiell gest, att liksom att här ska man ge ut det och tjäna pengar på skiva och bla bla bla. Ja, vi hade ju säkert tjänat massor. Alltså. Ja, precis. Nej, men det gavs ju ut extremt få skivor. I slutet på 60-talet var det nästan ingenting. Jag lirade med ett band, min brorsa hade ett band som heter Gå runt-show. Just det, precis. Och vi gjorde ju en platta ihop med Nisse-gruppen då, där bara skrot alltså. Jag tänkte på att Gyllene skivan som kom varje år. Jag tror det var 1 eller 2 år, just 67, 68. Ja, det stämmer. Det var inte någonting. För det kanske kom det är ingen omröstning. Det fanns inga skivor att välja på. Nej, precis. Så att, och nu är det flera hundra. Kanske. Ja, precis. Och det var mycket färre skivbolag också som var intresserade. Ja. Och det fanns inga statliga pengar till skivutgivning heller som Caprice kom med sen. Så att man får förstå det också att bolagen skulle ha någon slags kommersiell potential med att ge ut en skiva. Så det är verkligen dags. Nu har det gått liksom 50 år. Nu måste skiten ut. Ja visst, ja, men det är ju det är mycket lättare idag att spela in. Det var ju så, fanns det 2 eller 3 studior i Stockholm, mer var det ju inte. Då på 60-talet. Ja, precis. Och det var kö till alla dem, så att det där var ju omöjligt att få komma in. Egentligen. Och jazz, nej. Jag hade en studiefråga. Det är ju trots allt inspelat detta. Det låter ju hyfsat ändå. Någon plan måste ju ändå funnits att få ut den här musiken. Nej, det var nog sändes på radion. Det var ju radiosändning där. All right. I 2 avdelningar tror jag. Det var en med någon intervju och sen körde de väl andra delen. Det här är bara första delen som är på skivan. Men då är ju radion ändå inblandad. Ja, i det det här. var de som spelade in. Så det är professionellt inspelat så att säga. Ja. Sen har vi ett samarbete med en kille i Tyskland, Lupo är hans artistnamn, som jag vågar säga är ett geni på mastering. Han kan få fram originalinspelningen låter bra, men det här är flera resor bättre i masteringsläget. Så att modern teknik går ju att använda på de här tejperna. Ja, men det är kul för mig att höra det. För att jag har ju bara haft det på band. Morsan och farsan spelade in det från radion. Jaså? Med tågen som åkte utanför. Morsan som kokade kaffe och sådär. Och, Så det var alltså mot radion? Ja, precis. Att de hade en mix. Nisse Sandström kommer ju ändra sin musik lite grann. Och det gjorde ju du också lite grann då, med Fläsket brinner och så vidare. Vad tror ni att... För det var ju inte, han var ju inte ensam om det sen. Att släppa det här lite radikala från 60-talet när 70-talet kom in. Inte alla, men några gjorde det i alla fall. Har du någon tanke kring det där? Eller har ni någon tanke kring det? Jag vet inte varför det blev Alltså, mycket av den musiken var ju politiskt motiverad och engagerad. Och jag menar, vi snackar 68 och allting som hände runt den tiden som de flesta känner till. Så är det inte så konstigt kanske att musiken tar den här vägen. Sen blir det ju som det ofta blir en total diametral motsats som sker en bit in i 70-talet. Och det ser man ju på jazzens utveckling också mot fusion. Där det är slick fusion i motsats till den här fria musiken med fria ytor, så blir allting väldigt rigidt formbestämt och om man förenklar allting väldigt mycket. Så det är någonting som sker globalt i slutet på 60-talet. Finns en fråga som är ganska viktig. Det är ju alltså, var är brudarna under den här tiden? Och hur har ni liksom... Har ni haft den frågan och letat när ni har letat i arkiven eller liksom
fanns det brudar som spelade musik på den här tiden? Vad är svaret på det? Det är ganska lätt att besvara. Vi har inte kommit så långt än, men vid den här tiden så, på de här scenerna så var det inte så många kvinnor inte. Men de kommer ju sen under början av 70-talet. Och så blir de ju fler och fler när man kommer in på 80-talet och fram till idag naturligtvis. Men det var inte så många, det kan du vittna om, det var inte så många kvinnor som var med. Inte någon, vad jag vet. Nej, den bistra sanningen är precis det. Det spelar ingen roll hur mycket vi gräver, vi kommer inte att hitta några kvinnliga musiker den här perioden. Och det är en del av den tid som var och alla inställningar till allt det. Och det är för jävligt givetvis, men vi har svårt att trolla fram. Men vi har i varje fall, om man går händelserna i förväg, så kommer vi fokusera och göra vi har 3 till skivor i pipeline, som det heter. Och en är med Marie Salander i fokus. Och det känns jävligt viktigt och bra, för hon var väl ganska ensam under den här perioden. Ja. Liksom. Men sen är det väldigt tunnsått, så om någon har nys på några fantastiska kvinnor som improviserade och höll på i den här poolen av musik, så får ni gärna höra av er. Vi har svårt att hitta någon, nämligen. Ja, jag vet ingen. Nej, men alltså, man kan ju inte skriva om historien. Utan vi måste ju se den för vad det är. Men man kan ändå uppmärksamma det. Ja. För så mycket har ju historien ändå ändrats. Så Ja, att vi liksom och det ställer oss frågan. Det måste man också liksom verkligen poängtera, liksom scenen som den ser ut i Skandinavien, om man får ta med Danmark och Norge också. Det har ju skett extremt mycket, alltså tack vare att Marie och några andra var pionjärer och vågade vara pionjärer. Så har vi nu en scen, det är inte 50-50, men det är otroligt mycket bättre än vad det är i Europa eller USA. Många yngre kvinnliga musiker och sångare och pianister och whatever. Liksom. Det är en helt annan scen än när jag började spela. Det går inte att jämföra. Okay. Så att det är en mycket, mycket bättre situation. Men det är beklagligt att det ska vara svårt att hitta kvinnliga musiker från den här perioden. Jo, men det är bara att konstatera egentligen på något sätt. Och jag vet att ni har letat. Ja. Men internationellt så fanns det inte vissa små stickspår i alla fall av damer som spelar, men inte den här typen av musik. Det är jävligt få. Alltså Irene i Schweiz, det fanns det i Schweiz, Megan Nichols i England kom lite senare. Det kommer förresten en bok om Megan Nichols om några månader som alla måste plocka upp. Och i den amerikanska jazzen finns det givetvis en hel del sångare, men inte så många instrumentalister. Det finns små undantag här och där inom den friare jazzen. Liksom. Men Skandinavien var det tunnsått. Okay. Om vi ska liksom lämna David eller Nisse Sandström, eller har vi något mer att säga om den nu när vi har Erik här? Annars så... Har ni några frågor? Ja, jag har en fråga. Jag tänker att vi pratar om den här perioden som den här väldigt rika musiken. Men samtidigt det känns som att det en period som nästan flöt lite fritt så här. Det var få ställen att spela på, det var inte mycket skivor, det var ganska bra på radion och sådär. Men jag tänker att er musik låter som den gör. Beror det på att ni inte hade så mycket influens? Att ni fick uralstra den själva på något sätt? Eller? Ja, det är möjligt. Det är möjligt. Att jag tycker det är just att ni låter som ni gör och ni var så pass ensamma i Sverige om nu er historieskrivning. Ja, vad jag vet. Men det Alltså, det kan ju finns ett av våra fokus så att säga, är den geografiska spridningen i Sverige också att titta på, så att det inte bara hamnar i Stockholm. Det finns öar av kreativitet överallt i Sverige. I Malmö, det är i Umeå, det är Östersund, det är liksom Göteborg givetvis, Sörmland, Katrineholm. Och det håller vi medvetet på att gräva och leta. Men det är ganska intressant, för jag tror att väldigt många fick jobba väldigt isolerat. Lars-Göran Nylander till exempel berättar ju ofta det. De var ett gäng där uppe och det var egentligen jazzmusiker, och Lars-Göran ville bryta upp alla former och var väl lite ensam om sitt tänk, men de gick med på det ändå, bla bla bla. Så att allting sker lite parallellt. Det är lite grann som det är i Europa också, att det sker parallellt. För på den tiden var det inte så himla många festivaler heller där den här lite friare musiken fick utrymme. Så att det var inte så mycket utbyte.
som det blev sen på 70-talet. Där man hörde varandra och kunde hitta nya samarbeten och allting. Och det gör det till en jävligt intressant period tycker jag. För det är precis som du säger att det föds ur de personer som då är intresserade av att göra någonting nytt. Och det finns en otrolig energi i det som är fantastisk. Och det var väl också en tid av tidsandan. Liksom. Det här 60-talet var ju ganska experimentellt inom alla konstformer. Liksom. Det skedde parallellt inom scenkonst, inom det som hände på Moderna Museet, mycket med happenings och Fluxus. Och konkret poesi och så vidare. Och så vidare. Så det händer liksom att man kan sammanfatta det en slags kulturradikalism liksom, där man bryter mot tidigare liksom, stilar då, liksom, 50-talets modernism liksom, utmanas av 60-talet, där man också tittar mot populärkulturen på ett helt annat sätt än vad man hade gjort tidigare. Så att så det, liksom, det sammanförs i den nya musiken, där popmusiken också blir en viktig del sen, för att som en kommunikativ del, för det hade kanske delar av konstmusiken helt misslyckats med. Liksom. Det var väldigt radikal och sådär, men det var liksom i en väldigt begränsad Fylkingen-miljö så att säga. Ja. Men det är väldigt intressant att se, och vi ska ta fasta på det också, att så mycket sker parallellt. Jag vill gärna ta Finland som ett exempel, för det är knappt någon som känner till vad som hände i Finland på slutet på 60-talet, förutom knappt ens de mest inbitna. Det var grupper som höll på med alltså performance art, Fluxus inspirerad konst i olika grupper och gjorde musik som liknar lite grann det ni gjorde. Men jobbar mycket mer med elektroniska klanger. Pekka Airaksinen hade en grupp som heter The Sperm. Det kan ni googla på och se vad ni får som dyker upp. Som gjorde extremt radikal musik som inte liknar någonting annat. Och det är också här i slutet på 60-talet. Så säkert ingen hade... Har du koll på den gruppen? Inte ett dugg. Men det är intressant det där med avsaknaden av influenser kanske kan vara en styrka på ett sätt. Precis. Alltså Precis. för jag vet inte om du skriver under på det. Ja, men vi bodde ju på en så liten ort, va, så att vi kunde ju inte plocka in fler. Vi försökte, men det var omöjligt att hitta fler som... Så vi hade en stackare som lirade Lasse Odenhall. Han lirade saxofon. Men han var ju tvungen att lira piano i början och kompa då. Sen ville vi lira fritt, då fick han lira bas. Så vi lånade en bas på musikaffärer som han stod och tjonga på. Alltså. Får jag ställa en följdfråga? De här kreativa öarna, hur mycket av dem finns det som är dokumenterat där? Och är de här dokumentationerna snarare någon slags lyckträffar i och med att det gavs ut så lite skivor? Ja, kan jag bara få ut det danska exempel? Vi kan få tala om en pianist som heter Tom Prehn i Danmark. I Ålborg. Århus. Och han hade en grupp i tidigt 60-talet, 63, 64, som liknar ganska mycket Nisse Sandströms grupp, alltså, som spelade Frias. Och som höll till i Århus. De hade kanske något gig i Köpenhamn på sån här, men var i Århus. Och de hade lyssnat på Cecil Taylor som hade varit i Köpenhamn, Albert Leider, liksom, men inte så mycket mer än så. Och av en tillfällighet så hittade jag ett band i våra samlingar här med hans kvartett inspelad 1964. Centrifuga stod det på ett rullband här. Och då på lite omvägar fick jag kontakt med honom. Och då berättade han, du är den första som frågar om det här sedan 60-talet. Men var Tom Prehn, innan du upptäckte det här bandet, var de kända då? Ja, på den tiden alltså. Men sen hade de försvunnit. Väldigt lokalt bara i Danmark. Lokalt. Och de var också inspirerade av det som hände i samtidskonsten. Fluxus bland annat. Liksom, finns med där också. Så Fluxus är ju en sån här grej som en Peter Bötsman vittnar om i samarbete med Namjoon Pike och sådär. Liksom. Så då är det alltså den mest experimentella konstscenen på 60-talet inspirerar musiker att väldigt hög grad. tänja på gränserna. Men det är intressant det här med öarna, så att säga. Ju mer man tänker på att det sker så mycket parallellt utan att det är något direkt utbyte. Och det är någonting vi kommer att dyka ner i mycket mer. Och för att svara på din fråga också, så det finns inspelat här och där. Men sen har vi hört talas om att det ska ha gjort saker där och där. Men vi spelar aldrig in någonting. Liksom. Det får man, jag frågar Lars-Göran Nylander, spelar du in någon solosax-improvisationer till exempel? Ja, jag jobbar mycket med det. Nej, jag spelar aldrig in.
Det är en annan tid också. Nu kan vi fan spela in med smartphone. Så det är liksom... Det är för- och nackdelar med allt sånt där. Jag tror Jörgen har en fråga också. Jag har en gammal teori om det här med de här små öarna. Att det finns också någonting i en mindre ort till exempel. Du hittar några stycken som ändå är inne på samma grej, kan tänka sig det. I en storstad skulle de här personerna inte spela med varandra. Men på den här mindre orten så gör de det. För att de är tillräckligt Det är lättare att hitta nära varandra. Ja, precis. Men då blir det också att det är lite mer olika typer av karaktärer, olika typer av saker i bakgrunden som ger någonting som blir väldigt eget och väldigt starkt. För jag tror väldigt mycket på det där med de här skilda personligheterna som sen bildar en grupp och som på något sätt mal ihop det till någonting jävligt starkt. Ja. Jag tror det är mycket lättare att göra på en mindre ort. Lättare. Om du behöver kanske inte mer än 3. Ja, precis. Sådär. Medan i storstaden kan du välja, ja men den är precis som jag vill lira med. Och då blir det väldigt enkelt. Ja, nej, men precis. Det Det är jätteintressant. Nej, jag vet inte. Men Ja, det är i alla fall vad jag Nu har vi 13 minuter kvar typ. Ja. Och vi har ju börjat prata också om ert arbete med öppet och vad som kan tänkas komma. Så jag tänkte om vi kunde bara nämna lite grann vad ni tittar på nu. Inte för att vi vet om det kommer komma, när det kommer komma eller någonting. Men ungefär vad är det för någonting som är mest intressant för er att titta på just nu? Ja, vi har ju 3 utgåvor som vi ska göra nu som vi jobbar på parallellt och som vi har kommit en bra bit på väg. Och vilka är det, Roger? Ja, det är Lars-Göran Ulander, kanske ni känner till, en Umeå-musiker, Umeå. som blev känd på 60-talet med Lasse Lystedts grupp. Och han gjorde också egna grejer parallellt. Spelade också med Bernt Egeblads kvartett på den tiden och så. Och han är väl den som kanske tände mest i Norrland på 60-talet. Ja. Inspirerad av Ornette och Erik Dolphy bland annat. Och liksom tog till sig det nya liksom. Och hitta sin egen väg och fick ju då dras med de musiker han hittade där uppe. Och de var ju mycket mer traditionellt lagda allihop. Men de gick ändå med på att testa och riva lite gränser hit och dit. Och det hörs också att en del av musikerna är lite mer traditionella, men det är väl det vi älskar också så det gör det mycket. väldigt kul att höra. Ja. Att det blir en friktion i musiken. Och friktion är energi. Och då blir det intressant att lyssna på. Så att det är en av de öarna vi jobbar på. Sen har vi en ö i Uppsala. Ja, och det är Roland Scheisers kvartett. Innan han bildade gruppen Arbete och fritid. Alltså Roland Scheiser runt 68-69. Och som inte finns utgivet. Med Bosse Skoglund, Torsten Eckerman och Staffan Sjöblom. Ja. Sjöholm. Sjöholm. Ja. Precis. Och de var också aktiva och spelade mycket, mest i Uppsala. Ja. Väldigt speciell musik och man hör fröet till Arbete och fritid. Och det gör också extra intressant att det finns någon slags folkmusik-element i de här improvisationerna. Ja. Inget piano där heller? Lite piano Ja. på en del inspelningar. Både Eckerman och Sjöholm spelar lite piano då och då. Ja. Och då börjar ju folkmusik också komma in i den här musikgenren. Liksom. Och det som senare också, tack vare mycket Don Cherry, liksom, blir det här som vi kallar för världsmusik idag. Så det finns ju sådana... Och det hände där mot slutet av 60-talet framförallt. Och sen blir det ju mer vanligt in på 70-talet. Så det är en väldigt spännande tid. Precis. Och sen den tredje albumet vi håller på är som sagt då Marie Selander i hennes arbete med Ett minne för livet. Där Jörgen Adolfsson var med bland annat. Det är väldigt bra och väldigt spännande. Vi kommer väl att försöka få ut de här 3 plattorna under 24 helt enkelt. I olika färger. Det är målsättningen. Sen får vi Det se är målsättningen. om Caprice tycker om det vi gör och vi kan fortsätta och leta mer, gräva mer. Men det hoppas vi. Vi är väldigt nöjda med det som vi har lyckats med. Ja. Hittills i alla fall. Ja, vilken det är tur. superbra. Ni nämnde Lars-Göran Ulander och jag tänkte be Erik spela ett litet stycke från en inspelning där.
Det är en svit han gjorde med en utbyggd Lars Lystedt kvintett med lite extra musiker. Men han skrev en svit som heter minus 35 grader. Eller 38 var det. Minus 38 grader, ja. 38 grader minus Celsius. Och det är 1965, va? Så tidigt. 65 eller 66. Ja. Men bor man i Saxnäs så är det en ganska naturlig titel. Ja. Och då lyssnar vi då. Ja. Omastrat. Ja, vad säger ni om Lars-Göran Nylander? Jag tycker att jag har lite Ornette, men jag har också en helt egen röst. Ja, det är helt Absolut. Det är väl det jazzigaste albumet vi ger ut. De andra drar ju lite mer åt folkmusik och så, men vi vill försöka få med hela den här paletten. Det blir väl något album senare också som slår ännu mer mot rocken kanske, eller mot elektronmusik på olika sätt. Men det är så otroligt mycket att gräva i. Och du sitter på rätt ställe. Ja. Och framförallt det genreöverskridande, liksom att man inte behöver liksom definiera musiken, utan det innehåller många olika saker. Ja. Alltså och det är bra musik, och framförallt att det fortfarande är bra att lyssna på. Liksom. Det håller. Liksom. Det är ett viktigt kriterium för den här serien. Att det är inte bara liksom historiska dokument, utan det här är, Kick-ass ska det är lika bra idag som det var 1965 när ni spelade. Absolut. Ja. Och ni måste kolla in den, singeln Bara skrot. Det är starten på allt. Och ni måste kolla in den där skivan, Nisse Sandström Group, om ni inte har gjort det redan. Den är specialpris ikväll då, 199 kronor. Mycket dyrare imorgon som sagt. Jag tänkte vi skulle väl bara avsluta nu och tacka så mycket för Om det inte är några frågor kanske? Precis, finns det några frågor från publiken så är det eran tid nu. Men annars så... Vore kul att höra vad som händer på Sibeliusakademin. Ja, Det är så bra, så tar det. det var ju 2 spelningar. Först var det den här brutalspelningen då, där det var bråk i publiken. I publiken? Ja. Sen fick vi ju göra en egen konsert sen. Och vi visste inte vad vi skulle hitta på för något. Vi satt på krogen, vilket vi gjorde rätt ofta. Och sa, vad fan ska vi hitta på? Då hittade vi på att vi skulle klä ut oss. Alltså, vi köpte damblusar. Vi köpte smink. Och vi målade oss och fixade till oss. Inbillade oss, var nog rätt snygga tror jag. Och det glittrade var. Och sen fixade vi en stor kandelaber, 7-armad ljus. Så vi ställde på flygeln. Köpte en massa blommor. Och skrev avsändare från olika tjejer. Själva. Ja. Och så de kom med leverans. Och så sa, fan vad mycket tjejer ni känner. Nej, det här har vi skrivit. Det är vi som har skickat. och det var, sen släckte vi ner. Fick de dra ridån. Och där började det buas faktiskt. För det var ovanligt att de drog den här ridån. Och sen släcktes det ner. Och sen tände vi den här ljusen på scen. Och då man fattade att folk trodde det skulle bli något jävligt jobbigt. Men så gick det då så här, då spelade vi Moon River. Ja. För det låter inte som det låter inte så mycket jazz om hur Nej. du spökade ut det. Men det ordnar sig sen alltså. Men vi börjar med den. Och det var ju jävligt kul alltså. Fantastisk. Och sen var vi på en E-klubb på stället och lira också. Och där var det... Där hade de skrivit så mycket innan, så när vi gick in genom folk så... jag tyckte vi gjorde några fruktansvärt bra gig alltså där. Nästan de bästa. Du måste också säga att det är fruktansvärt coola bilder ni tog. Ja. Alltså, finns det någon tanke bakom? För det känns inte heller så typiskt jazz, det där, eller? Jag tycker att... Jag för mig att Nisse sa någonting om Zappa. Okay. Men det är väl inte rätt. Men vi tog det är som en pop. Alltså, popgrupp. Alltså, popgrupp. Ja. Mitten av från landet. Ja. Jävligt snygga. Ja.
Ja, men då kanske vi börjar bli klara för idag då. Jag tänkte då som sagt att vi skulle gå ner till Eatery där. Och ni kan köpa skivor här och få dem kanske signerade där nere. Ja, det är pröjs. Där nere så tar vi eftersnack och så vi avlägsnar oss härifrån. Och så tackar vi alla för detta. Så ses vi där nere. Oj. Stort tack för Oj. möjligen något vi inte har lyssnat på innan. Vad kul. Här Tack. till Roger, möjligen något som du inte har lyssnat på innan. Och till Mats, möjligen något som du inte har lyssnat på. Spännande. Det är som Jag är julafton. osäker. Vad fick du?